Från vision till verklighet. Schrack sekonet brandlarmssystem Integral IP Framtiden för branddetektering är här. Den nya generationen av integral Cubus branddetektorer detekterar och varnar för uppkomna bränder med oöverträffad tillförlitlighet och precision. Integral Cubus-familjen är resultatet av mer än 50 års erfarenhet inom utveckling av brandlarmssystem och garanterar högsta möjliga kvalitet för säker och snabb detektering av bränder. Multidetektorn Cubus MTD 533X kombinerar två metoder för branddetektering, en optisk rökdetektor och en värmedetektor. Tack vare detta upptäcker detektorn både pyrande bränder och bränder med kraftig värmeutveckling. Alla detektorer i Cubus-serien justerar sin känslighet automatiskt efter omgivningsförhållandena genom den unika Cubus-nivelleringsprocessen. Beroende på hur omgivningens temperatur förändras ställer detektorn in den optimala känsligheten hos röksensorn. Detta garanterar en snabb och säker detektion. Tack vare Kubus nivellering filtrerar MTD-533X bort både cigarettrök och damm. Om däremot rumstemperaturen ökar i händelse av en brand blir detektorerna automatiskt känsligare och upptäcker branden inom en sekund. Känsligheten hos detektorn rör sig naturligtvis alltid inom de gränser som anges i standarder. Ytterligare en ny utveckling är multidetektorn Cubus CMD 533X. Den övervakar inte bara temperatur och rökutveckling i ett rum, utan även koncentrationen av kolmonoxid, CO. Tack vare denna extra sensor skyddar den också människor mot risken för kvävning. Särskilt under sömnen kan luktfri kolmonoxid inte uppfattas. Förutom att mäta omgivningstemperaturen mäter CMD533X även kolmonoxidkoncentrationen och anpassar sig därför ännu mer optimalt till sin omgivning. Beroende på hur temperaturen och CO-koncentrationen i omgivningen förändras ställer detektorn in den optimala känsligheten hos röksensorn. Detta garanterar en snabb och säker detektion. CMD-533X filtrerar även bort andra störningskällor som till exempel ånga. Om däremot, i händelse av en brand, rumstemperaturen och eller CO-koncentrationen ökar, till och med marginellt, anpassar detektorn automatiskt sin känslighet och upptäcker branden inom en sekund. Aldrig tidigare har bränder upptäckt så snabbt och optimalt samtidigt som missvisande störningar filtreras bort. Den nya generationen av integral multidetektorer visar vägen